Lisa. Vi ska ta film. Jag håller om foto. Kropen håller om telefonen. Jag håller inte vi abonnerar. Så vad sa du? Alla råkar nåmpa kas. Råkar nåmpa kas. Hehehe. Jag var nåjig om. Alla jag var om. Alla jag var om. Vad är det för något? Vad är det för något? Vad är det för något?